Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Ja, Patrik. Jag tänkte att vi skulle börja med att prata om hur du känner alla som är här idag och som kommer hit idag. Alltså Johanna, Fredrik, Louise och Anna. Mm. Hur känner du alla de personerna innan det här? Det här är en gammal vän som också granne. Fredrik är barndomsvän och Louise också en vän eller före detta vän. Mm, okej. Okay. Ja. Och vittnet Anna som kommer hit idag. Ja, hon är också en vän. En vän, ja. Alla vän. Och jag har förstått det som att den här kvällen så är det någon form av festligheter. Vad kan du berätta bakgrunden, varför ni umgås den här kvällen? Ja, men det är en av mina bästa vänner som har dragit ihop tillsammans med övriga. Mm. Den här svensexan som var liksom en överraskning för mig. Det var också första gången som Louise träffade fler utav, det var många som liksom för första gången träffade varandra. Mm. Och det var en hel dag så att de hämtade upp. Jag skulle besöka en av mina vänner, där stod en buss fullastad med folk och vi drog oss med den här bussen till Hagaparken och hade lite lekar och så vidare där, och sen så drog vi vidare till det här huset då där det var ytterligare vänner som fanns, och de hade planerat för en hel dag och hel kväll med middag och fest och aktiviteter. Mm. Hur var det med alkohol och så? Ja, men det var ju från början, det var ju bubbel och det var lite shottar och det var lite sådär. Mm. Så att det pågick under hela dagen, men jag skulle inte säga att det var någon överförfriskad fest på det sättet. Nej. Men alkohol förekom under hela dagen. Ja. Om vi sen då spolar fram till, du har hört mig berätta lite kort här inledningsvis, och även om jag har sagt lite kort så är det viktigt att du berättar vad som har hänt, alla detaljer och sådär. Ja. Men om vi spolar fram då till vad ska man säga, den händelse som det gäller. Mm. Vad är det som sker om du börjar från början? Ja, men vi hade, alla hade förberett för middag och vi hade ätit och kommit fram till dessert. Då det då var en quiz som hade gjorts som handlade om allt möjligt, men framförallt om mig. Och det delades upp i lag. Och Louise var indelad med en kompis som heter Johan Gustafsson. Och han under quizets gång reagerar och blir irriterad på Louise. Och jag hade inte liksom lagt märke till att det varit någonting innan, men plötsligt så ställer han sig upp och går. Varav jag går efter honom och frågar vad är det, och då säger han men hon håller på att bete sig illa och säger saker och liksom så, och Johan är inte den som blir upprörd. Jag bara men kom och sätt dig med mig istället. Då går Louise ut ur rummet, försvinner en stund. Jag vet faktiskt inte om det är någon som går efter henne, men jag tror att det är någon som springer efter henne. Och sen så kommer hon tillbaka och då sitter hon på liksom, vid det här bordet, men märkbart berusad eller påverkad av någonting, och sitter liksom med huvudet ner och hänger och håret bara hänger och liksom är ganska väldigt märklig. Och det går väldigt fort från att vi ätit en trevlig middag. Sen börjar hon uttala ord som att ni är dumma i huvudet och ni är jävla idioter. Det är jag som har gjort den här svensexan. Ni fattar ingenting. Ja, märkliga liksom uttalanden som jag inte riktigt förstod. Och jag kände liksom att jag började skämmas lite för liksom att ha henne i rummet tillsammans med mina andra vänner. Och säger liksom bara men okej, men nu tar jag henne åt sidan. Så att hon och jag gick in i ett avgränsande rum.
och pratade där. Och jag bara, vad håller du på med? Varför beter du dig på det här sättet? Och då fortsätter hon liksom bara, du är så jävla dum i huvudet. Och du fattar ingenting. Och, ja, och så vidare. Och jag bara, men nu får du liksom skärpa till dig. Du har liksom, antingen du är för full. Antingen får du liksom gå och lägga dig. Eller så får du ta en taxi härifrån. Och hon fortsätter och uttrycker bara dumma kommentarer. Som sedan leder till att hon börjar slå mig i magen. Och hon sitter på sängkanten. Hon sitter liksom på sängkanten och jag står upp. Och vid det här laget, visst, vi har absolut druckit alkohol en dag. Och jag känner att de här slagen blir mer och mer aggressiva. Inte så att jag liksom får ont i form av att jag har skador, men jag känner liksom att det finns någon form av aggressivitet som blir, och stämningen blir mer och mer hetsk. Och jag säger, men nu har du förverkat dig liksom, din rätt att stanna kvar i det här huset, nu får du åka härifrån. Och hon fortsatte att slå. Och det blir liksom värre, och till slut så säger jag bara, men nu vill inte jag vara kvar i det här rummet, för jag känner någonstans att en onykter man med en onykter kvinna i ett ensamt rum, det liksom kändes inte bra. Så att jag försökte ta mig ut, och då är det två dörrar till det här rummet, en som leder till köket och en som leder till hallen, och jag försöker ta mig därifrån, men hon motar dörren så jag inte ska ta mig därifrån, och tar tag i mig och fortsätter att slå. Och det har liksom blivit så hetsk stämning att jag bara, jag vill inte vara kvar här inne överhuvudtaget själv längre. Så jag lyckas öppna dörren till köket, varav Johanna och Fredrik bland annat står utanför, och jag bara säger, jag behöver hjälp nu. Och då lyckas de ta sig in och ta tag i Louise så att jag kan ta mig därifrån. Jag springer då ut på baksidan av huset, och där står bland annat Anna som sitter som är vittne. Och där jag känner att jag blir väldigt, jag är otroligt upprörd och skakar och ja, gråter säkert någon skratt också. Och är märkbart berörd av liksom det här sammanhanget. Därefter så vet jag att jag står på den, liksom står kvar med Anna och försöker lugna mig och sådär. Sen kommer Johanna runt hörnet och frågar, Louise har gått med på att åka härifrån, men hon vill träffa dig innan. Och jag bara, okej, men vad som helst för att hon åker härifrån. Så jag gick runt huset, kom till framsidan. Där står Johanna är där, jag vet inte vem som är mer där. Jag tror att Louise sitter barfota i snöslasket på uppfarten till huset. I liksom inga ytterkläder eller någonting. Och jag vet att Anna följde nog med, för hon var också med på den sidan. Men det som händer är att när jag kommer dit, så fort jag kommer dit, så tar hon bara, då tar Louise, ställer sig upp och bara så här slår, varav Johanna motar det slaget. Och Anna och Johanna tar liksom slagen för mig, så att jag går därifrån. Varav jag går in i huset. Fler utav vännerna blir, men de har ju förstått att någonting har hänt nu. Många har ju suttit kvar vid middagen och bara någonstans liksom väntat ut att det här ska ta slut. Men alla har nu liksom förstått att det har hänt någonting. Och vissa är mer aktiva än andra. Några känner att de inte vill liksom lägga sig i, så de håller sig lite för sig själva. Sen är det liksom en, jag kan inte avgöra hur länge, men 2 till 3 timmar kanske som det här pågår. Det är liksom kaos i form av att Louise vill komma i kontakt med mig. Jag försöker hålla mig därifrån. Jag vet att jag går upp på övervåningen. När hon kommer efter så vet jag att vi är flera som går in och sätter oss i badrummet och låser dörren. Och Louise står utanför och bankar. Och
primecrime.se. Sen vet vi, det har säkert pågått saker här emellan, jag kan inte riktigt redogöra för vad som, händer, men det som är dörren öppnas i alla fall, och vi, jag tror att jag ska försöka ta mig ut. Det här aggressiviteten finns liksom i luften från Louise sida hela tiden, och det är flera som liksom får slag och sparkar. Och jag vet att när jag försöker ta mig ut så är Fredrik på utsidan, och jag tror att det är då jag tar beslut att nu ringer vi polisen, för att det här håller på liksom att gå överstyr. Då fastnar Louise med sin jacka i dörrhandtaget medan Fredrik försöker liksom ta bort henne från dörren. Så han tar tag i Louise och liksom tar ner henne mot sängen, men hon fastnar och jackan går sönder, så det liksom flyger dun genom hela ja, det är dun i hela lägenheten. Och sen så tror jag att vi då har vi ringt polisen, varav innan dess har det ringts en taxi för att hon ska komma därifrån. Den här taxin har ju kört från Stockholm och kommit och stå på uppfarten, men hon vägrar hoppa in i den. Jag vet att Johanna erbjuder sig att åka med, men det slutar med att hon åker i alla fall inte med den här taxin, och han får åka hem utan henne. Polisen kommer och de tar sig, de försöker då ta, nej, men de tar sig in i huset och försöker få en uppfattning om vad som har hänt. Jag för mig att jag, ja, de letar upp Louise helt enkelt, och därifrån så tar jag mig ner till nedervåningen, men jag ser att de försöker att prata henne till sans och försöka få med henne, men hon vägrar ju följa med. Jag vet inte, jag tror att det är då som de får liksom handgripligen ta tag i henne och sätta handfängsel, och jag tror att det även är pepparspray. Det är då de här sparkarna och Vi kan nog stanna där. Ja. Vi kommer att höra poliserna om den delen. Ja. Så den biten kan vi släppa. Jag kommer backa bandet lite grann. Ja. Och göra lite nedslag. Innan du gör det så tänkte jag be Felix Claesson och Fredrik Lindstrand, om ni har möjlighet att stänga av era mikrofoner, för det låter ibland på ett sätt som stör. Ja. Felix är avstängd. Tack. Varsågod, fortsätt. Och jag är kanske mest intresserad av de här, så jag uppfattar att det är två situationer där du mottar någon form av våld liksom mot, eller från Louise. Så jag tänkte att vi ska fokusera lite grann på dem. Den här första situationen, vad sa du att ni befann er då någonstans? Så vi var i ett enskilt rum som låg av gränsen mellan hallen och köket, kan man säga. Okay. Och ni var ensamma där? Ja. Och där så uppfattade jag att du först får slag i magen. Ja. Hur beskriver hur det sker? Hur står, hur hon gör? Nej, men jag står upp och hon sitter ner, och till en början så är det ganska liksom mesiga slag som egentligen bara är så här boxning i magen. Och jag kan inte riktigt säga vad de... Hon ville inte göra, det var inte att hon ville göra mig illa, det var mer att hon ville ha min uppmärksamhet eller någon form av se mig eller hör mig. Jag vet inte riktigt vad jag ska tolka in i den där slagen. Men ju längre liksom tiden gick i det här rummet, desto hårdare blev slagen. Och desto mer aggressiva blev de. Men det var liksom fokuserat på mage, armar, bröst. Mage, armar, bröst. Ja. Okej. Okay. Och du säger att det verkar som om hon vill få uppmärksamhet med slagen. Hur menar du då? Är det ingen kraft bakom dem? Eller hur? Nej, till en början är de ganska mesiga. Liksom. Ja. Det är inte så att hon försöker göra mig illa, utan det är mer att hon... Jag vet inte. Som att hon vill ha kroppslig kontakt. Jag vet inte vad jag ska tolka det som. Men som sagt, ganska snabbt så övergår ju det i mera aggressiva slag. Beskriv dem då, de som är lite mer aggressiva. Nej, men jag tror att det är liksom i samband med att
rösterna höjdes i form av att jag sa att du var liksom berättigad din rätt att stanna kvar, så tror jag att det fanns en irritation från hennes sida att du bestämmer fan inte över mig, typ den liksom känslan. Och därav att det fanns mera irritation och kraft i slagen. Jag har inte varit hos någon läkare, jag hade liksom inga blåmärken synliga. Men jag kände slagen. De gjorde ont. Och jag ville inte vara kvar i rummet. Okej. Hur slår hon de slagen? Alltså, är det... Med box, liksom knytnävar mot mage, bröst, armar. Även liksom. Just det. Och hur kommer det sig att... Du säger att det gör ont, men det blir inte så mycket mer. Vad ser du förklaring till att det blir på det sättet? Att du inte blir liksom mer skadad eller så? Nej, men jag tror inte att Louise hade uppsåt att skada mig. Jag tror inte att det var det som var hennes syfte. Utan det här var någon sjuk reaktion. Louise är en bra person. Och jag vet faktiskt inte vad som hände den här kvällen. Så att jag är helt med... Liksom, jag tror att vad som orsakade just det här händelseförloppet den här kvällen, jag vet faktiskt inte, men jag tror inte hon hade liksom som syfte att göra mig illa långsiktigt. Nej, jag får man säga så. Sen att hon motade mig i det här rummet och liksom höll kvar mig, det vet jag inte riktigt heller. Hon ville inte att jag skulle gå därifrån. Men då blev det ju mer att hon liksom höll fast i kläder, höll fast i kroppen, motade mig från att ta mig ut ur det här rummet. Den här andra situationen då, på framsidan av huset, som jag förstod det, där beskriver du att hon försöker attackera dig. Hon vill åt dig. Hur är det hon gör då? Ja, alltså delvis är hon ju uppenbarligen påverkad av någonting. Jag antar alkohol, jag vet inte. Men så hon är ju fumlig. Och hon sitter ju ner, som sagt, på en grusuppfart i snöslask, barfota typ. Och ställer sig upp. Och det här går ganska snabbt, men hon ställer sig upp och liksom kör en vänster eller höger mot mitt ansikte. Men i och med att i det sammanhanget ser vi fler, varav Anna och Johanna står där. Och de har ju någonstans redan... De griper in och tar... Jag tror att det är Johanna som får det slaget. Istället för jag. För att hon är liksom snabb på att bara ta bort mig och ta den smällen. Okej. Om du ska jämföra den grejen med det som händer inne i rummet. För då säger du att du inte tror att hon försöker skada, att hon vill ha uppmärksamhet sådär. Hur ser du på den grejen med, utan på framsidan då, när hon försöker slå dig i ansiktet, som du uppfattar det? Alltså jag vill ändå vidhålla vid att Louise är en bra person. Jag tror inte att hon menar att... jag vill tro att hon inte vill göra mig illa. Men hade slaget träffat, så hade det gjort ordentligt ont. Och jag vill ändå säga liksom att det fanns slag i rummet som var... Det gick liksom från att ha varit mjukt till att bli hårdare, till att bli ännu hårdare. Jag förstår. Är det något mer fysiskt som sker mot dig, förutom det här som du beskriver då, att hon måttar ett knytnäveslag mot ansiktet? Är det något mer på framsidan som sker mot dig? Hon håller ju fast i mina kläder, bara de går sönder. Hur ser du någonting ske mot någon annan, något fysiskt från Louise under det här händelseförloppet? Du pratar nu lite grann om att Johanna fick ta emot och sådär, men ser du någonting, ser du att hon gör någonting mot någon annan förutom det? Hon är ju, när Fredrik och Johanna ger sig in i rummet, nu var jag snabbt därifrån, men de får ju gå in och ta liksom den aggressiva situation som var i rummet när jag lämnar.
jag ser inte att liksom något specifikt slag eller spark eller så, men primecrime.se. Jag förstår ju att de får ta slag liksom där inne. Och sen är det på gården som hon får det här slaget som jag sa. Sen vet jag inte mer eftersom jag gick därifrån. Sen är hon ju väldigt aggressiv och ja, men även på övervåningen. Men jag ser inget direkt, jag kan inte säga att det här var ett slag mot från henne till den här personen, utan det var mer en aggressiv situation överlag. Jag tänkte avsluta med att ställa lite frågor kring Louise mående som du uppfattade under kvällen. Du säger att hon är berusad och sådär. Hur, trots berusning, hur uppfattar du hennes sinnesnärvaro? Liksom, förstår hon vad som händer? Vem hon pratar med? Alltså jag är ändå 41. Jag har sett många alkoholpåverkade människor, men jag har aldrig sett någon på det här sättet. Det är som att man inte får kontakt. Nej. Det är lite ögonkontakt. Det är ja, men fumligt. Det är inte särskilt tydliga kommentarer. Det är lite mer upprepande. Men det går väldigt fort. För att vi har haft en supertrevlig dag. Det här var liksom en fantastisk dag. Alla var glada och det var super fram tills desserten. Då det här börjar liksom komma fram. Och då är det som att hon har totalt vänt från att vara den här liksom glada partypinglan till att bli väldigt svårkontaktbar. Och jag ställer den här frågan då, just att förstår hon att när ni är i det där rummet till exempel, förstår hon att hon är med dig där? Ja. Ja. Det råder ingen tvekan om. Nej. Okay. Vad baserar du det på? Pratar hon med dig och säger ditt namn eller säger saker som... Ja, men hon säger att hon har gjort den här svensexan, utan henne hade det inte blivit gjort. Och liksom... Nej, men jag förstår att alltså, hon pratar med mig som... För vi känner ju varandra. Och det liksom... Nej, det tvivlar jag inte på att hon vet hur jag liksom, att det är vidare. Bra så. Jag stannar där. Tack så mycket. Hon frågar också efter mig hela kvällen. Okay. Så det är liksom, jag träffar Patrik bara. Jag vill bara att så att hon, hon återupprepar ju det. Jag förstår. Ska jag försvara sig? Någon fråga? Nej, tack. Inga frågor. Nej. Då... Ja, inspelningen är igång. Varsågod. Tack så mycket. Jag tänkte att vi kommer börja lite grann på samma sak här som var varit med Patrik. Med hur du känner alla. Stämmer det han säger att ni är vänner? Och, ja. Hur är det med de andra personerna då som är med? Nej, men Louise träffade jag för första gången den här dagen. Mm. Så att han har jag aldrig träffat. Precis som... Jag tror aldrig jag träffat Anna, men jag har liksom... Jag har ju hört talas om de här personerna. Alltså, det var ganska många andra som var med på Svartsektorn som jag hade träffat innan. Mm. Men inte just Louise, Anna och Fredrik. Nej, just det. Men Patrik och jag kände varandra sen över 3 år. Ja, just det. Och det här, du var med under hela svensexan och så här, ja. Det som Patrik berättade om precis. Ja. Då tänker jag att vi Men jag var inte, jag hade haft covid, så jag var inte brusad. Jag hade druckit 1 glas alkohol under hela dagen. Okej, okay. Ja men det är bra att se det. Om det är, nu har du hört Patrik innan här och berätta vad som hände under kvällen. Om det är någonting som du känner inte stämmer, som det som Patrik har sagt, av någon anledning, vad det nu kan vara, så är det viktigt att du säger det. Annars tänker jag att du får berätta också liksom, händelseförloppet från att, vad ska man säga, det vi ska prata om idag börjar från början till slut. Det börjar egentligen precis som Patrik hinner på vid middagen, och då är ju klockan typ 8:30. Det är ganska tidigt på kvällen så att säga. Och folk är inte så berusade. Alltså, jag upplever inte att Louise är särskilt berusad innan eller någon annan så. Men jag upplever precis som Patrik berättar att Louise sitter liksom bredvid mig med den här Johan. Och de är osamt. Eller liksom det blir inte bra i deras lag i den här quizet. Johan går iväg och sen så så precis som Patrik berättar så sitter Louise
och blir så här, ja, dåsig liksom. Och då upplever man ju att, men okej, här är någon som kanske är berusad liksom. Och sen så börjar hon, det är när vi rättar quizet som Grace börjar berätta att så här, ja, men ni är dumma i huvudet och hur kan ni säga så här, och det blir, det är så oprovocerat. Det är så här, vadå, varför kallar ni det lilla sjöjungfrun? Så här. Vadå lilla sjöjungfrun? Eller så här, det är så orelevanta, osammanhängande grejer liksom. Och då går ju Patrik och Louise iväg. Men det känns lite som att så här, det är något som inte stämmer. Liksom. Och eftersom att jag vet att jag kanske är den personen som har druckit absolut minst. Liksom, och är nykter i princip. Så känner jag att så här, men okej, jag kanske har mest omdöme. Eller vad du ska säga. Så jag går och ställer mig bredvid Fredrik i köket. Och så känner jag så här, ska vi gå in och liksom, vi hör ju att de pratar och att det ropas och skriks liksom utifrån. Men på något sätt så tänker man att vi känner inte Louise, det är ju Patrik. Och då känner jag så här, men okej, då kan vi låta det här, låta dem prata i fred eller vad man ska säga. Men sen så öppnar Patrik dörren och det är liksom rädsla i Patriks ögon. Och så här, jag behöver hjälp. Så här, jag behöver liksom, hon slår mig. Och då öppnar vi liksom dörren och jag ställer mig mellan Patrik och Louise för att Patrik ska kunna ta sig därifrån. Och jag och Fredrik är liksom väldigt samsynkade på så sätt att vi stänger dörren och så här försöker, vi tänker ju att det är en alkoholiserad person, och jag menar, det har man ju pratat med förut och liksom, man kan ju komma till sans ganska snabbt liksom, att det är dags för dig att lägga dig liksom. Men jag tror att innan Patrik går så säger han så här, hon ska åka härifrån, hon har inte rätt att vara kvar här liksom. Vi får boka en taxi till henne. Men jag och Fredrik försöker prata henne till liksom, ro. Och Louise försöker fly liksom, det här rummet som ligger mellan hallen och köket. Och det finns ju två dörrar så vi stänger dem. Och så bara, men Louise, nu lugnar vi ner oss här. Det är dags att, liksom, nu är det dags för dig att åka härifrån. Och jag upplever ju henne kanske inte så brusad utan en ganska tom blick, lite mer åt psykosfallet. Eller liksom att det är ganska, hon är ganska osammanhängande i det hon pratar om. Men jag upplever också att det finns en risk att hon skadar sig själv för att hon försöker hoppa ut genom, hon försöker öppna fönstret som finns i det här rummet. Och då är det här ett ganska, liksom, ett ganska högt hus eller vad man ska säga. Så det är kanske 1,5 meter ner. Och säger, men Louise, om du kan inte, så här, jag förstår att du vill ut från det här rummet här, men du kan inte hoppa ut genom fönstret för då kommer du skada dig. Och du har ett barn hemma, så här, du kommer liksom, du kommer skada dig och det vill ingen liksom. Vi vill bara att du liksom tar några djupa andetag och sen så beställer vi en taxi till dig. Och sen så är ju liksom, det blir ju ganska så här hetsk stämning för Louise vill ju därifrån och ingen av oss vill ju liksom fasthålla henne. Vi står för dörren liksom. Men det är ju inte så att vi håller fast henne liksom, utan och sen inser vi att men vi kan inte vara kvar här med Louise. Så. Och då så går Louise ut genom dörren mot hallen och så säger hon så här, men jag går och lägger mig. Och ska hämta sina grejer och rör ut sitt liggunderlag. Och vi bara, fast Louise, nu är det så att det är liksom, det är redan överspelat. Det är inte så att det är dags att gå och lägga sig. Det är dags att åka hem. Så vi ringer en taxi till dig. Och då säger Louise att nej, men jag kommer inte åka i någon taxi. Jag gillar inte taxibilar. Jag kommer inte åka med någon taxi. Och jag förstår det väldigt. Liksom, det är ganska långt. Och jag kände att så här, men jag bodde ganska nära. Att, så här, jag kan ju åka med Louise i bilen. Liksom. Så jag packar ihop mina grejer och så säger jag till Louise att så här, men jag åker med dig. Och så är det någon som ringer en taxi. Och då tar vi liksom det säkraste, eller så här, Taxi Stockholm, så här, säker bil eller vad man ska säga, inga konstigheter. Och under den liksom perioden så liksom börjar Louise prata med personer, men liksom på ett ganska hetsigt sätt. Och jag blir då lite rädd för det hänger liksom knivar i köket. Sådär. Och jag bara, men gud, tänk om hon liksom får tag i en sån. Eller vad man nu ska säga. Som att hon har då huttat mot och slagit mot Patrik.
som jag ställer mig emellan. Så jag säger såhär, Louise får inte gå in i köket. Eller såhär, stäng den dörren. Och sen så säger jag såhär, men Louise, nu är det dags för dig att plocka, eller såhär, nu plockar vi ihop dina grejer så vi är redo. Primecrime.se. Och då så, någonstans i det här så går Louise ut. Liksom helt i en klänning, i, jag tror att hon hade strumpbyxor, men liksom inga skor. Och så går hon bara därifrån, för att hon vill inte åka taxin liksom. Och jag menar, vi var ju mitt ute i ingenstans. Och jag var så här, gud, hon kommer ju frysa ihjäl. Det var ju liksom mars. Det var fortfarande lite snö på marken. Så jag bara, men du kan inte gå härifrån. Jag då liksom tar på mig mössa, jacka och skor och så här. Följer mig ut. Så men vi så här, nu går vi så här, vi måste gå tillbaka in och klä på sig. Så, nej, jag ska gå härifrån. Och då ställer jag mig liksom i hennes väg, om man ska säga. Och så här, men du, nej, du måste klä på dig. Så här, du kan inte, för det första kan du inte gå härifrån. För att det är för långt. Det finns ingenstans att gå till. Det finns ingen buss att ta. Liksom. Det bästa alternativet är att ta en taxi. Mm. Och den är på väg. Liksom. Så nu går vi in och klä på oss. Och då sätter sig Louise på den här snöplätten som är på den här grusvägen utanför. Och jag ser ju bara att nu kommer hon ju frysa. Liksom, för urinvägsinfektion. Och liksom. Alltså, jag ser hela händelseförloppet. Jag bara, men Louise, här kan du ju inte sitta. Liksom. Och sen så säger ju då Louise att så här, men jag kan åka, jag åker med taxin om jag får prata med Patrik. Ja. Och jag visste ju inte vart Patrik var så att säga. Så jag går in mot huset och så här, och då så får jag höra att Patrik är på baksidan. Så jag går till baksidan och så säger jag till Patrik att, men Louise har sagt att hon går med på att åka i taxin härifrån om hon får prata med dig först. Och det låter så här. Det kändes ju som den ultimata lösningen. Så då kommer Patrik och Anna med. Jag tror även Hanna kommer med. Och så går vi till Louise. Och hon sitter fortfarande på snöplätten när vi kommer. Och så fort som Patrik kommer så ställer hon sig upp och börjar slå på Patrik. Och då ställer jag mig emellan och så säger jag, Patrik, det är ingen idé. Det är bara för dig. Liksom, gå härifrån. Det är liksom, ni ska inte vara på samma plats. För det är ju så här. Louise slår ju inte mot mig, utan hon slår ju mot Patrik, eller vad man nu ska säga. Och de sparkarslag som jag förstår är ju liksom inte egentligen riktade mot mig. Och sen så går Patrik och vi, alltså hon måste ju få på sig kläder. Men vi går mot huset och så säger så här, du får gå in i huset och klä på dig, hämta dina grejer. Och då hade någon redan packat ihop hennes väska. Men... ja, men du får liksom inte gå in, utan vi får klä på oss och så får vi stå här ute tills taxin kommer. Den är ju här snart. Liksom. Och då ville Louise gå på toaletten, och det är klart man ska få gå på toaletten. Alltså, så att, men då är det liksom i den här hallen så är det dörren till rummet som vi var i från början. Sen ser du en toalett som ligger liksom under trappen, och sen ser du en trapp upp. Och sen är det vardagsrum och ett annat rum. Så det är ganska mycket liksom möjligheter att ta sig in. Och så öppnar vi dörren på toaletten och bara, nu får du gå in här. Och Louise går inte in på toaletten. Och hon ropar och frågar vart Patrik är någonstans. Och vi säger att vi kommer inte berätta vart Patrik är någonstans. Och sen så har jag lite sådär svårt att komma ihåg liksom vart jag var. Men helt plötsligt så var Louise på ovanvåningen. Jag tror att jag var och kollade vem som hade liksom kontaktat med taxin. För att förstå, ja, men pratar vi 10 minuter eller pratar vi 2 minuter? Och Louise liksom... Så jag kommer upp för våningen, för jag förstår att det där... Det hörs att Louise är där. Och då stänger jag liksom alla dörrar på våningen för att liksom hålla koll på vart Louise är någonstans. Men hon är i det stora sovrummet. Och står och bankar mot badrumsdörren som... Där då Patrik är och vi försöker ju liksom få Louise därifrån. Och jag tror att det är vid det tillfället som hon biter mig i min högra arm. Men jag hade liksom ytterkläder på mig, så det var ju liksom, det var ju inte hud mot, eller tänder mot hud eller vad man ska säga. Och sen så öppnar Patrik dörren. Och det är väl här som jag tror att liksom Patriks enligt min då inte riktigt stämmer. För Patrik kommer ut och redan börjat ringa polisen då.
Och det är därför han öppnar dörren. Så här, nu ringer jag polisen. Och då börjar ju Louise slå mot Patrik igen. Och då tar liksom Fredrik liksom dubbelt hand liksom om Louise armar och så trycker ner henne mot sängen så att Patrik ska kunna gå från badrummet därifrån. Och då säger jag till Patrik så här, ge mig telefonen och så här, och gå och göm dig liksom. Och jag tar då telefonen till polisen där det slagits 112. Och sen så försöker då liksom stänger vi dörren till, jag går ut ifrån rummet och så stänger vi dörren till det här sovrummet liksom. För att hålla henne på en och samma plats så att säga. Och sen så får jag kontakt med polisen och de säger att men det är så en halvtimme, 45 minuter bort liksom, eller ja, det var en ganska lång period i alla fall. Och det känns lite så här, okej, men nu är hon där inne. Och då var hon inne i rummet med Hanna som var ganska förfriskad liksom, och inte riktigt såg att liksom, ja, och tog hand om Louise och bara, det kommer gå bra, de låg i sängen och liksom, det var verkligen så här, ja men ett kärleksfullt bemötande gentemot Louise liksom. Och sen när jag har pratat med polisen och berättat vad som har hänt så går jag in i rummet igen och då är Louise på jag tror att hon är på balkongen och jag bara, vi får inte så här, och då blir jag så rädd att hon hade försökt hoppa ut eller öppna fönstret på i det första rummet, så blev jag så rädd att hon ska liksom försöka skada sig själv eller liksom. Jag bara, hon får inte vara på balkongen eller så här, kan vi stänga den dörren och så här vara i sängen liksom. Och då blir jag så där rädd så jag ringer tillbaka till polisen och bara så här, bara så ni vet liksom, de undrar om jag säger att hon befinner sig på balkongen då och sen så får vi in henne från balkongen. Och sen så kommer polisen och vi möter upp och jag visar dem in i rummet liksom, och de tar över. Och så ber de om att jag ska hämta hennes skor så de kan, hon kan gå därifrån. Och sen så kommer polismannen ut och ger tillbaka skorna. Och så här, hon får åka härifrån utan skor. Vi stannar där och gör lite lika som det blev med Patrik. Att vi får backa tillbaka lite. Ja. Så istället, och jag kommer fokusera då på de här situationerna där det sker något slags våld. Ja. Om vi börjar med den här första situationen som sker i det här rummet mellan Patrik och Louise. Ja. När du och Fredrik är utanför. Ser du någonting av det som sker i rummet? Ja, alltså när vi kommer in så är ju liksom Patrik liksom ansiktet ute och över kroppen och bara hjälp. Och då ser man ju att det kommer slag och sparkar från Louise liksom. Och det är ju då som jag upplever att men nu är det bara att gå emellan. Så att jag ser ju det, men vi avvärjer det ganska fort liksom. Delar du Patriks uppfattning i det läget om att slagen inte är så hårda, att det är mer liksom frustration och jag tror så, det är hur ser du på slagen? Det är innan vi kommer in. Ah, okay. Det här var riktigast. Det här är ju de senare slagen som Patrik berättar om i det rummet liksom. Alltså när det är riktiga slag liksom. Okay. Som ändå så att säga gör ont eller vad man ska säga. Okej. Så du uppfattar det som att hon tar i Och jag får ju utstå de slagen också. När jag kommer in och ställer mig däremellan. Och det är ju riktiga slag och sparkar liksom. Just det. Hur är det hon slår då? Ja men det är ju liksom, alltså hon alltså, jag vet inte hur man ska säga, men hon slår ju med knytnävar. Och ser du vart de träffar, om de träffar? Jag vet inte om de träffar Patrik när jag är där. Alltså förutom när jag precis kommer in. Och då kanske det kommer någon mot magen. Alltså det är mer magen liksom. Men sen ställer jag mig emellan. Och då kommer de ju på mig. Och då vet jag inte riktigt vart de slår. Ja men berätta mer om det. Det som du får mot dig då. Ja. Alltså jag kan... Hur det sker och så. Jag ställer mig emellan för att jag är ju... Jag förstår ju någonstans att frustrationen är mot Patrik. Eller liksom. Det är ju det jag upplever i det tillfället. Och det blir ju ganska klart för att sen slutar hon ju slå mot mig liksom. När vi stänger dörren och försöker liksom prata sansat. Det är inte så att hon fortsätter slå mot mig och Fredrik då. Men får du ta emot några slag? Och sparkar. Men du minns inte vart de träffar? Nej. Okej. Okay. Minns du hur hon slår? Är det samma som det var mot Patrik? Eller? Det är med knytnävarna. Okej. Okay. Kommer du ihåg hur det kändes? Jag kommer ihåg att jag blev förvånad över hur ont det gjorde. Alltså,
Och jag fick ju någonstans ta i hela min kroppsvikt. Mm. Liksom. Jag upplever att jag är ganska stor och stark. Liksom. Men, nej, men det var riktiga slag liksom, som gjorde ont. Primecrime.se. Just det. Sparkarna då? Hur kändes de? Nej, men det var ju också så här... De var kanske inte lika hårda. Alltså, för att det är på något sätt svårt att sparka när man är barfota. Alltså det, jag vet inte, det är liksom inte så mycket som kan göra ont som en... Det är inte, gör inte lika ont som en knytnäve. Liksom. Mm. Och du sa någonting om att hon slår och sparkar och sen hon inser att det kommer mot dig så slutar hon. Ja, men precis. Det är på något sätt som att det är lite förskjutning i att så här, ja, när Patrik har gått så slutar ju hon. Liksom. Så att, och då det är väl då man säger att aggressionen är ju inte mot den är ju mot Patrik. Liksom. Om du då ska förklara hur det kommer sig att de träffar dig, hur liksom, alltså, är det av misstag eller är det att hon fortsätter mot det som finns närmast till hands att slå på, eller hur ska jag man uppfatta? Jag skulle säga att det är för att jag står mellan Patrik och Louise. Mm. Alltså, hon ska uppfatta det som att hon missar? Ja, hon missar ju Patrik och slår mig. Så skulle jag säga. Har hon uppfattat i det läget att du är där? Ja, för hon börjar prata med mig och Fredrik på ett sätt som är ganska liksom, ni är så liksom nedvärderande. Liksom, på ett sätt som är så här, men så här duktiga flickan. Och så hon förstår ju att jag är en kvinna, så att säga, som är inne i rummet. Och att det inte är Patrik som hon pratar med. Mm, jag förstår. Sen då så blir det en situation på framsidan. Ja. Och det händer någonting. Är det här som Patrik beskriver, att du har fått ta emot ett slag som egentligen var riktat mot honom, så som han beskriver. Är det din uppfattning att det sker där på framsidan också? Ja. Är det första som sker, eller sker någonting innan något våldsamt? Nej, alltså hon är ju inte våldsam mot mig, och jag är ju bara rädd att hon ska skada sig själv. Alltså jag vill ju skydda Louise, så att hon inte ska gå därifrån, så att säga. Och sen så är det ju så här, lösningen är ju att hon stod i en taxi tillsammans med mig egentligen därifrån. Mm. Och det vi gör hon först om hon pratar med Patrik. Och Patrik kommer. Och så fort Patrik kommer så börjar hon slå. Och då ställer jag mig emellan. Liksom. Mm. Men det är ingenting som sker innan det alltså? När du och Louise inte är ensamma? Inte vad jag kommer ihåg. Jag ska få be om att få läsa upp ett stycke ur ditt polisförhör, sidan 20. Då ska vi se, det är uppifrån en, två, tredje stycket, och så är det mitt i slutet där som jag tänkte läsa. Då står det antecknat att du har sagt så här, och så får du kommentera om du minns att det är på det sättet som jag läser upp det nu då. Eller inte. Då står det antecknat så här: Johanna föreslog att hon skulle följa med Louise i taxin så att hon slapp åka hem själv. Men inte heller det föll väl ut. Johanna försökte hjälpa Louise upp från isfläcken för att hon inte skulle bli för kall. Men Louise började då återigen satt slå mot Johanna. Johanna blev träffad av slagen, men hon minns inte exakt hur det träffade henne. Johanna sa till Louise att hon måste klä på sig. Louise ville dock bara prata med Patrik. Hon lovade också att hon skulle åka därifrån om hon fick göra det. Vi tänkte att det trots allt kunde vara en lösning. Johanna gick för att hämta Patrik. Där uppfattar jag att det sker någonting innan. Ja. Okej. Okay. Hur, nu nickar du, ser lite självsäker ut. Hur är det kommer sig att du säger att det stämmer, men du missade att säga det innan? Jag hade glömt bort den delen. Men när du berättar det så är det, man försöker liksom hjälpa någon upp och då slår hon mot mig. Ja, okej. Okay. Och då är det bara ni på platsen? Ja. Hon slår mot dig men träffar dig då? Ja. Ja. Vart då någonstans? Du vet inte? Jag vet inte. Är det mot överkroppen eller underkroppen? Jag skulle säga att det är mer mot överkroppen. Alltså, men jag vågar inte uttrycka mig. Hur sker slaget då? Det är liksom riktiga slag. Ja. Alltså, det är inte någon gång som jag upplever att det liksom är en handflata. Nej, okej. Okay. Utan alla slag är liksom, det är
handbyggtid. Du visade med nävarna. Ja, liksom. Ja, med riktiga slag menar du att du knyter nävar. Ja, precis. Ah, okay. Mm. Ja. Men sen så kommer Patrik då. Ja. Och är det då det där sker som... Ja. Som, ja. Hur skulle du beskriva den attacken då? Men hon blir ju förbannad på att träffa... Eller liksom, hon vill ju... Hon blir förbannad på något sätt på Patrik. Mm. Och ställer sig då upp väldigt fort och slår mot Patrik. Mm. Men då ställer jag mig emellan. Mm. Och jag vet inte om det är ett slag. Det kanske är flera slag. Mm. Jag har lite vagt minne av att hon liksom mer vevar med armarna. Att det inte bara är ett slag. Liksom. Men... Mm. Okay. Och vad, du säger att det är mot Patrik. Vad är det riktat mot? Hans överkropp. Han pratade om huvudet här innan. Jag vet inte om det var riktigt. Jag stod ju liksom mot alltså ryggen mot Patrik. Mm. Så jag vet ju inte, alltså, jag vet inte vart hans huvud befann sig, så att säga. Men var träffade det på dig, sa du? Jag tror att det träffade på min. Ja. I det läget, var uppfattade du det som att Louise förstod att du var där? Ja. Ja. Sen så berättade du om en till situation då när ni är inne igen. Mm. Och då säger du att hon biter dig. Mm. Ja. Varför gör hon det? Ja, alltså hon vill ju åt Patrik som är inne i det här badrummet. Mm. Och jag vet inte om själva bitandet sker innan, när Patrik fortfarande är i badrummet, eller om det är när han är på väg ut. Men det är ju att jag, alltså på något sätt så ställer jag mig väl emellan. Alltså om det är mellan dörren och Louise eller mellan Patrik och Louise. Mm. Och hur, om du ska liksom beskriva hur hon gör det, går liksom, hon går bara fram och biter dig? Ja, liksom, det är eller? Liksom. Alltså ja. Med, ja. Mot mig. Liksom. Ja. Och så du hade kläder på dig. Men vi har ju sett journalanteckning här att du sökte vård. Mm. Där det står att det ska finnas ett bitmärke. Var det så? Ja. Ja. Jag hade ju en ganska stor, liksom, som en stor tröja. Ja. Men det var ju ändå bitmärken. Men det var ju inte, det hade ju inte gått igenom. Alltså, nej. Men det fanns ju blåmärken. Det fanns blåmärken. Utöver att du blev biten i den situationen, sker det någonting mer då? Jag tror att hon sparkar mot mig också. Mm. Vad riktas de mot benen? Liksom. Okej. Okay. Och hur känns det då? Nej, men det är ju... På något sätt, återigen, så är det ju liksom inte utan skor. Mm. Så att de är inte lika hårda som knogar. Alltså, nej, just det. Från henne. Gör någonting mer, förutom sparka och bitas. Jag vet inte om hon slår också. Alltså, men jag vet ju liksom inte riktigt exakt i vilken... Det var ju i det rummet utanför den dörren. Mm. Men jag kommer inte ihåg om det var samband med att dörren öppnades eller innan dörren öppnades. Mm. Okay. Men du kommer inte ihåg om det var något slag och hur... Inte, jag kan inte säga att jag är säker på det. Okej. Sammantaget då från den här kvällen. Bitmärket, vad orsakades du för någonting? Men jag fick ju, alltså jag var väldigt, väldigt mör i kroppen, alltså på något sätt. Jag har ju stått emot slag och på något sätt försökt att hjälpa Louise att inte skada sig själv. Eller vad man ska säga. Mm. Genom att ställa mig för fönstret när hon försökte öppna det. Mm. Och så vidare. Och de motar bort henne från Patrik. Så att det är ju inga bestående med. Nej, men fick du någon märken? Jag fick blåmärken. Ja, vart då någonstans? Jag tror att det var på vänster arm och sen så på något av låren och sen så bitmärke. Ja. Liksom, blåmärken. Just det. Men jag gick ljus i läkaren för att få det så att säga bekräftat eftersom att det inte var någon bestående med. Var det något av det våld som du fick som du berättat nu, som du har sagt på i olika ställen att det gjorde ont? Mm. Var det någon gång det inte gjorde ont? Det kan jag svara, eller det kan jag inte. Nej, okej. Okay. Vi ska se om jag har någon mer fråga. Jag kan ställa den frågan till dig också om hur du uppfattade Louise liksom sinnesnärvaro. Uppfattade du det som att hon förstod vilka hon
pratade med när hon gjorde det och så. Ja, men det, jag upplevde att ändå att hon var i någon form av liksom psykos eller liksom, hon var ju, det var ju inte samma Louise som var primecrime.se under middagen så, utan det var ju en mer liksom av, alltså känslomässigt på något sätt avskalad liksom, person. Så. Mm, okay. Och det var liksom på något sätt en tom blick. Och jag upplever att varför jag säger psykos är det liksom det är det närmaste jag kan här, jämföra det med, eller vad man nu ska säga, när jag har sett psykoser, pågående psykoser annars liksom. Mm. Så. Men sen så upplevde jag att hon ändå hade koll på vilka hon pratade med och liksom, hon använde folks namn när hon pratade med dem och sen så och uttryckte sig liksom mot olika personer på olika sätt. Perfekt, då tror jag att jag är nöjd så. Tack så mycket. Frågor från försvaret? Nej, tack. Inga frågor. Nej. Åtminstone. Och åklagaren får inleda förhöret med Fredrik Lindstrand. Ja, hej Fredrik. Hej. Du ser mig, men jag ser inte dig. Men jag tänkte, har du sett de andra, eller du känner alla som är här idag? Eller hur är det med det? Jag känner i alla fall till alla. Jag känner kanske inte alla lika bra. Jag vet absolut vem Johanna är som sitter med bredvid Patrik där. Henne har jag träffat många gånger, men Patrik känner jag allra bäst eftersom det är min äldsta barndomsvän. Och hur är det med Louise då? Innan den här händelsen, hade du träffat henne tidigare? Louise Westerberg träffade jag första gången på Häggeby då, när vi var på den här gården för kvällsexan. Mm, just det. Mm. Jag tänkte att vi skulle hoppa, precis som vi gjorde med Johanna, att vi hoppar fram till själva händelsen då. Vad du har sett och hört av det här. Att det börjar hända saker under kvällen. Så får du börja berätta där. Ja, för att gå från början till slut då, från min bild, så upplever jag ju under kvällen, vi för övrigt anslöt oss först till Häggeby, så vi träffade inte någon annan, vare sig jag eller min fru Susanne Lindstrand, utan vi förberedde på gården innan alla skulle komma dit. Med dekoration och planering och ja, layout, hur det skulle se ut och alltihopa. Men sen vet jag i alla fall under dagen att vi hade det liksom väldigt trevligt med mingel och vi pratade och det var en väldigt trevlig stämning hos allihopa. Och det jag upplever som första händelsen där det började bli konstigt, det var ju under den här quiz- och sen när vi satt och pratade där Patrik då framförallt var i fokus. Vid nästa tillfälle så upplever jag att Johan ser väldigt upprörd och arg och besviken ut. Och jag ser också att Louise går iväg och lämnar rummet. Vi sitter allihopa tillsammans. Jag frågade Johan vad som hade hänt och jag fick uppfattningen om att hon hade betett sig otrevligt mot honom. Han sa att jag vill inte prata med henne och vill vara sitta bredvid henne mer. Och ja, som sagt var Louise gick iväg och det var ju bara en sida jag hörde. Och jag känner ju inte varken Johan eller Louise jättebra, men är av den uppfattningen att jag vill inte att någon ska vara eller känna sig utfattad på något sätt. Så jag går efter Louise och ska se vad hon tog vägen. Och då är hon precis i anslutning till hallen utanför detta stora rummet. Med en öppen dörr ut till utegården så att säga. Så där står hon då och ser sur ut. Så jag frågar henne och hör, vad är det som har hänt? Varför står du här? Varför är du inte med inne tillsammans med allihopa? Då får jag till svar att alla är dumma i huvudet där inne. Och att det är utan henne så hade det inte blivit någon svensexa.
Och då sa jag till henne att men det är ju inte sant, så är det ju inte, utan det är vi tillsammans som gör det här partiet. Men då, vi gör ju det för partiets skull. Så vi ska inte förstöra detta nu genom att det har blivit en snurr på tråden i ett samtal inne i skissen. Utan ta vi samman nu och kom in igen, så ska vi ha trevligt tillsammans. Ingen ska behöva vara utanför. I dubbel bemärkelse då. Men hon vill inte lämna in igen, och då sa jag att jo, men följ med in nu. Eller om du känner så att alla är dumma i huvudet, ska jag ringa en taxi till dig? Vill du åka härifrån? Vad vill du liksom göra? Nej, men alla är bara dumma i huvudet, menar Louise på då. Och jag sa, men då, om alla är det, så är väl jag också det då. Men jag kan i alla fall hjälpa dig med taxi. Nej, sa Louise, du är inte dum i huvudet. Nej, okej. Okay. Men då kan du väl åtminstone prata med mig inne tillsammans med alla då. Så går vi tillbaka in i alla fall. Och så gör vi en bra grej till detta. Vad som händer där, om hon följer med in direkt eller om det tar några minuter, det minns jag inte hur långt tidsförloppet var exakt. Men jag vet i alla fall att tids nog så går hon in igen i alla fall. Och det är väl liksom första händelsen som jag reagerar på, att Louise är berusad. Senare under kvällen, jag var inte med överallt och såg inte allt och har inte hört allting, men jag vet att jag och Johanna stod i köket och hörde att Patrik och Louise jag hör att Louise bråkar, tjafsar, jag hör att det är dålig stämning i rummet bredvid, alltså i det rummet som Johanna tidigare har informerat om. Vi pratade lite om, vi ska låta dem prata, ska vi gå in? Och sen ser jag också då att dörren rycks upp och att Patrik kör ut huvudet och vill bara komma därifrån. I den händelsen är det också då att jag och Johanna går in då för att se till att de skiljs åt och att de inte liksom ska vara i samma rum just då. För Patrik visade uppenbarligen rädsla och kände att han inte ville vara i närheten av Louise just nu. Och som Johanna nämnde tidigare där, så försökte vi liksom då blockera dörrarna eller se till att det inte liksom, att hon kunde springa efter Patrik och jaga honom. Och Louise kändes väl aggressiv. Jag minns inte att jag fick varken slag eller spark eller någonting i det förloppet så att säga. Medan att hon ville ta sig ut och jaga Patrik. Om jag hoppar fram ytterligare lite längre fram sen då. Så minns jag också den händelsen när vi var på övervåningen. Alltså i ett väldigt stort sovrum. Flera stycken. Där Patrik var inlåst på toaletten helt enkelt. Och när jag kommer in där så ser jag att Louise står utanför, rycker och sliter i dörren och ska försöka ta sig in på toan då. Patrik har gjort tidigare att han inte vill vara i närheten av Louise just nu i detta tillståndet. Och jag känner någonstans innan dörren bryts upp eller att hon lyckas slita upp dörren, så går jag liksom emellan dörren och Louise för att hindra henne från att ha sönder dörren eller ta sig in i badrummet. Louise blir väldigt irriterad att jag försöker hindra henne från att träffa Patrik. Så då börjar hon försöka liksom, slå mot mig så att säga. Inget slag som hon försöker, eller som hon försöker mot mig, träffa mig. Jag lyckas ducka eller hoppa åt sidan eller liksom se till att jag inte får något slag mot mig. Det Louise tar till senare då är att hon börjar sparka istället. Det är någonting som jag inte hinner reagera på, utan hon får till spark på benet på mig. Vid lite senare tillfälle så vet jag att jag försöker hindra henne från att hon ska få till ett fullslag i ansiktet på mig eller på överkroppen. Så då tar jag tag i Louise händer eller armar och liksom håller fast henne för att hon inte ska kunna utöva något mer slag mot mig eller stark.
jag minns att jag alltså tryckte ner den liksom mot sängen som är precis vid dörren in i toaletten, för att liksom hon inte skulle vara i samma ansiktshöjd som mig. Och till slut känner jag att hon liksom ger upp med styrkan i armarna. Hon försöker liksom oss under en lite längre stund. Men till slut så känns det som att hon ger upp och bara liksom, ja, hon släpper all kraft i armarna. Jag tror inte hon orkar mer just då. Och då släpper jag efter hennes armar också. Det är väl liksom det jag kommer ihåg. Som sagt, vad det här är över 1,5 år sedan. Men på det stora hela så är det här är min del av kakan som jag minns. Sen minns jag också när polisen kommer till platsen och är uppe på övervåningen en ganska lång stund innan, vad jag minns, bär ner Louise för trappan här för mig. Ja, och jag kommer backa bandet lite grann här också och gå tillbaka till först och främst den här händelsen då, där du är. Som jag har förstått det, är du tillsammans med Johanna och när Patrik är inne med Louise i ett rum? Ja, precis. Alltså, när Patrik är med Louise i ett rum så står jag utanför dörren tillsammans med Johanna. Ja, jag uppfattade inte helt vad du gjorde för observationer då. Vad är det du ser och hör hända då mellan Patrik och Louise? Nej, men jag hör liksom ett sår inifrån rummet liksom, och jag förstår att de pratar liksom, Louise pratar väldigt hetskt mot Patrik och jag hör att hon är upprörd och arg och sen när dörren öppnas då, så ser jag Patrik att han försöker fly ut från rummet och där står ju jag och Johanna. Och se till att skilja på de två så att det inte blir något mer, utan Patrik upp, alltså jag har känt Patrik hela mitt liv och jag ser en rädsla i hans ögon som jag aldrig har sett, att han vill bara ta sig därifrån så fort som möjligt och vill inte vara i rummet tillsammans med Louise där. Ja. Men ser du något våld då? Nej, det kan jag inte påstå att jag minns att jag ser något våld, mer än att det gick väldigt snabbt just den händelsen att Patrik bara vill fly därifrån och Louise försöker liksom jaga efter, men vad jag minns det så minns jag att Johanna och jag, vi försökte bara liksom skilja på dem genom att alltså, ställa oss emellan och se till att Patrik kunde fly därifrån. Sen vet jag ju också, minst det låter så konstigt, det låter som att jag var medvetslös, men alla var ju liksom lite salongsberusade på något sätt, men Johanna, som hon sa innan där, så minns jag att Johanna var ju definitivt helt klar i huvudet. Jag var inte långt efter, utan jag hade kanske tagit något eller ett par glas bubbel och liksom där vi är. Och speciellt när den här situationen började uppdagas så kände jag att det går inte att dricka ett glas till. För jag ville ha roll på situationen och jag ville vara stöd för Patrik i detta läget när han kände så rädd i situationen och att det kändes inte bra. Jag vet att jag erbjöd Louise flera gånger också att vi ringer en taxi så du får åka hem eller hur vill du göra liksom, men det känns som att det här är liksom, nu är det liksom gjort allting. Vi behöver inte säga något om det, men det spelar ingen roll vem som har gjort rätt och fel eller vad orsaken till allting är. Men jag menar på till vis att vi släpper detta nu och så är det bättre att vi ringer en taxi så får du åka hem och lägga dig. Så blir det inte mer i detta nu. Jag vill liksom bara förhindra, som alla hade ambitionen om att göra, att det skulle bli mer bråk. Men som sagt, och Louise hon var i det tillståndet att hon ville inte åka därifrån och hon sa gång på gång att hon skulle prata med par och komma åt honom på något sätt. Men jag hade sett henne flera gånger att hon uppträdde liksom aggressivt och inte minst då framförallt utanför toalettsekvensen när hon började sparka och försöka slå mig. Återigen, det var inte något slag mot min överkropp, men jag fick sparka på benen.
Ja. Jag tänker att vi ska prata om det också. Jag vill bara göra klart den här situationen med mellan Louise och Patrik och när du och Johanna står där utanför. Jag uppfattade det som att vi har ju hört Johanna berätta om att hon fick ta emot slag då. Var det någonting du såg? Eller det är någonting du inte minns? Eller? Jo. Jag minns att hon tog emot slag och Louise var ju väldigt aggressiv mot Johanna vid flera tillfällen. Men jag kan inte minnas exakt var vi stod eller hur vi stod. Mitt fulla fokus var hela tiden att se till att Patrik och Louise inte skulle vara i närheten av varandra. Men exakt vad, hur vi stod eller vad vi gjorde, det minns jag inte. Mitt fulla fokus var bara att se till att de var nära varandra. Och se till att de har olika platser. Men delar du utifrån det du minns av det som sker då, delar du hennes, hon beskriver det som att Louise försöker liksom slå på Patrik och sen så går det över på henne. Är det en minnesbild som du har också eller minns du på något annorlunda sätt? Oavsett jag hur minns du står och så. Nej, precis. Nej, men jag minns att när jag stod som alltså bredvid part eller när jag ser att Johanna blockerar Louise från att slå Patrik så ser jag ju också att Johanna får slag mot sig och sparkar liksom som kanske då skulle träffa Patrik egentligen då, men att det är Johanna då som får ta smällarna då för att hon blockerar då och skyddar Patrik. Och hur är det hon står i förhållande till Patrik i det läget? Ja, som sagt var, återigen, det är över 1,5 år sedan. Men jag minns ju i alla fall att någonstans, hon står ju någonstans mitt emellan. Sen exakt hur det står, det vet jag inte. Men hon försöker alltså bara se till att blockera utan att själv slå eller ge tillbaka eller någonting. Utan det finns inte med i bilden, utan det handlar bara om en blockering så att Louise inte ska ha möjlighet att komma åt Patrik helt enkelt. Minns du hur de slagen var? Det kan jag inte påstå mer än att jag minns att hon, det var väldigt, alltså, nu kan jag inte se hur jag försöker visualisera i bild, men alltså, det är väldigt liksom luddigt, men jag ser att det är armar som flyger hos Louise och jag ser att hon försöker liksom med fötterna sparka och slå liksom sig fram liksom på alla sätt och vis för att komma åt. Och det är det vi i olika segment då försöker förhindra då, att hon ska kunna komma åt då. Om vi sen då går framåt till till det skeendet när du får sparkar. Vad var det ni befann er då någonstans? Kommer du ihåg det? Ja, det var på övervåningen. Alltså utanför toaletten när Patrik är inlåst på toaletten och där Louise försöker ta sig in på toaletten och när jag går emellan toalettdörren och Louise för att hon inte ska lyckas rycka upp dörren eller, alltså det är inte en pansardörr utan det är ju en vanlig innerdörr och den kan man ju rycka upp ganska lätt. Så det var en tidsfråga kände jag innan den dörren åker upp och jag ville skydda liksom Patrik på insidan. Och då kände jag att det är bättre att jag tar emot stryk och får skit än att hon kommer åt Patrik i detta läget när hon är arg på honom. Hur sparkar hon dig? Hur sparkar man? Med benen. Med benen mot. Jo, det förstår jag, men är det liksom med vristen eller är det med sulan eller hur liksom riktar hon de här sparkarna mot dig? Ja, med alltså jag ska säga tåspetsen liksom rakt på mitt på benet under strax under knät någonstans. Ja. Och är det en eller flera sparkar? Hon får till en fullträff mitt på benet som senare blev ett större blåmärke och en svullnad. Hon försöker sparka mig flera gånger men de andra sparkarna träffar inte. Men en spark vet jag att jag fick utdelat i alla fall. Ja,
Och sen så har vi hört Johanna och Patrik berätta om en hel del annat som har hänt. Och då tänker jag mest på liksom så här fysiskt våld som har varit mellan från Louise mot dem. Är det någonting som du har sett? Ja, jag har ju sett att det har gått väldigt... Att Johanna har fått... Ja, utdelat slag och sparkar när hon har gått emellan Patrik och Louise. Men exakt hur de träffar och hela den biten, det vet jag inte riktigt exakt. Medan att jag ser att Louise liksom sparkar och slår liksom, och försöker liksom komma åt. I och med att jag inte själv blev träffad så kan jag heller inte uttala mig om var de träffade någonstans. Nej. Men att jag hörde Johanna vid ett senare tillfälle säga att hon hade både blivit sparkad och biten och allting, och att hon kände sig liksom mörbultad. Mm, just det. Den här händelsen på framsidan, vart är du där också då, eller är du någon annanstans? Är det någonting som du ser? Både och skulle jag vilja säga. Som sagt var, det var mycket fram och tillbaka. Men du tänker på framsidan när Johanna är ute och pratar med Louise, tänker du på, eller? Ja, precis. Och när Patrik kommer dit. Vi har hört att Johanna är där med Louise och sen kommer Patrik dit. Ja, den situationen. Ja, inte under hela tiden var jag inte där. Jag var delvis inne tillsammans med de andra, men gick ut vid ett par tillfällen och tittade hur det gick till. Liksom. För jag kände redan att Johanna var där. Och jag tyckte inte i det läget att vi behöver stå så jättemånga mot en person, utan jag tyckte att de stod och pratade, och just den sekvensen kände jag inte att jag behövde lägga mig i. Utan jag tittade till det lite på då, just den händelsen, och bara såg att det inte var någon form av mer katastrof, eller vad ska jag säga. Mm. Just det. Men och, du såg inget våld då, helt enkelt? Jag minns inte. Det jag vet bara att det var alltså en jobbig stämning liksom generellt sett. Jag kan inte yttra mig om det helt 100% om det var så eller inte, för det minns jag inte. Nej, jag förstår. Det är jättebra att du säger det. Men jag är faktiskt nöjd så med mina frågor. Tack så mycket. Frågor från försvarets sida. Ja, men jag har ett par frågor. Fredrik, Sofia Sellberg heter jag och är försvarare för Louise. Ja. Yes. Du, jag har lite frågor till dig. För att, jag vet inte om det är jag som inte hänger med, men när jag lyssnar på dig nu så förstår jag det som att de här sparkarna du har mottagit, det är utanför toaletten. Ja. I den sekvensen. Ja. Jag upplever ju att det inte riktigt är samma sak som du har sagt till polisen. Vet du vad du har sagt till polisen kring det här? Ja, kanske inte helt 100%. Alltså, det är väl lättare att minnas när man är på plats och polisen sitter i förhör än vad det är ett halvt år senare. Jag förstår det. Men med detta tillstånd skulle jag vilja läsa lite för det jag menar att avviker. Och då är det på sidan 9. I förundersökningen. Och då är det stycke 2 blir det, och stycke med text. Då står det så här. Sen eskalerar en ny disput och jag hör att Patrik ropar på mig för att Louise börjar slå och sparka på Patrik. Patrik ville ha mig där för att intyga på att Patrik inte gjorde något mot Louise. Sen lämnar båda rummet. Patrik sa Louise att hon antingen får lämna i taxi eller gå och lägga sig. Men hon går inte och lägger sig. Då ringer vi en taxi, men Louise säger att hon inte kommer sätta sig i den. Då sa jag att jag hjälper Louise ut så att hon får åka hem. Så fortsätter stycket efter då. Sen ute på gården när vi väntar på taxin så försöker Johanna och en annan hålla fast henne för att hon inte ska gå in i huset. Då står jag vid dörren och Louise ligger vid trappan. Då sparkar mot alla som är där omkring. Jag står ganska nära och blir träffad med sparkar på benen och upp mot midjan. Då uppfattar jag det som att det är på utsidan när ni väntar på taxin som du blir sparkad och inte utanför badrummet. Ja, den händelsen minns jag inte nu, men den är ju andra sidan sett mer relevant eftersom det var ju direkt i förhöret där och då. Men jag minns i alla fall att jag blev sparkad uppe vid toaletten. Sen om det var utanför också, det är mycket möjligt.
Men det kommer jag inte ihåg just nu. Men du har inte sagt till polisen att du blev sparkad utanför toaletten? Det vet jag inte, men står inte det med det så har jag nog inte sagt det. Nej, okej. Okay. Nej, men det var det jag ville kolla. Tack. Så, inte till Fredrik, men jag skulle vilja ställa någon fråga till Johanna. En kompletterande fråga efter det här. Ja, då kan vi ta den på en gång. Ja, varsågod. Ja. Nu när vi har hört Patrik och Fredrik, och jag skulle vilja fråga dig just då, i förhållande till Fredrik, om du sett någonting, något våld som har riktats mot Fredrik, och vilken situation det skulle ha varit. Jag kommer helt ärligt, jag vet att vi väntade på taxen utanför huset, för vi ville inte att vi skulle komma in i huset igen. Mm. Och det var ju därefter som hon sen ville gå på toaletten när vi var utanför, hon hade fått på sig kläder. Men jag kan inte säga att jag har sett slag eller sparkar utslag mot det. Mm. Vare sig det nu som Fredrik först berättade om utan situationen utanför toaletten. Och sen hörde vi försvararen då här läsa upp ett stycke i Fredriks förhör om att det skulle ha skett någonting ute också. Att han har berättat det. Är det någonting av det? Jo, utanför toaletten, för det var därför han liksom tog tag i Louise i armarna. Mm. För att flytta ner mot sig. Mm. Okej. Okay. Så där kan det liksom. Men jag har ingen. Jag vet ju, jag kommer inte riktigt, som jag sa. Jag kommer inte ihåg huruvida hon bet mig innan dörren var öppen. Eller när det var öppen. Det var ju ganska mycket människor och det var liksom. Så jag kan inte säga att jag såg. Eller sparkade. Mot Fredrik? Nej. Jag vill bara klargöra det, för det här var en lite oklar aspekt innan, men då vet vi det. Sen så kom jag på en annan sak som jag vill fråga dig lite närmare om, och det gäller den här situationen. Första situationen när det är våld mellan Louise mot Patrik. Och vi har även hört Fredrik berätta lite grann om det nu här. Vad stod Patrik i förhållande till dig när du får ta emot slag i det läget? Jag upplever att jag går in mellan Patrik och Louise. Ja. Och sen så. Så att jag kommer in och Patrik står till vänster och Louise står till höger. Ja. Och sen upplever jag att Fredrik liksom försöker hjälpa Patrik att ta sig därifrån. Mm. Och jag står liksom kvar och skyddar mot Louise. Mm. Eller liksom, Louise för Patrik eller vad man ska säga. Så att Patrik kan ta sig ut genom rummet. Mm. Och hur var det nu med att uppfattar du det som att hon försöker slå Patrik och missar och träffar dig? Ja. Eller upplever du det som att hon slår dig för att komma fram? Mm. Jag upplever att hon slår mot Patrik. Ja. Fast jag träffar mig. Ja. Och den här, de slagen, hur uppfattade du dem som i styrka och men de kraft? Är ju hårda. Alltså, ja. De är hårda. Och riktade mot liksom. Ja, och vilken höjd är det? Mot överkropp. Hon står ju upp. Mm, okej. Okay. Mm. Ja, tack. Bra så. Försvarsman, lite kompletterande fråga. Nej. Då är förhöret slut. Så, då går inspelningen och lämnar ordet till åklagaren för frågor. Mm, tack. Hej Felix. Ja, vi ser ju att du är polis. Ja. Och den här dagen, då arbetade du också som polis, har jag förstått det som. Ja, det stämmer. Mm. Kommer du ihåg händelsen? Har du färskat upp minnet på något sätt? Ja, men hyfsat. Det är ändå en särskild händelse som man kommer ihåg. Ja. Har du fast det är länge sedan. Liksom. Ja, har du läst ditt PM? Ja. Bra. Ni blir skickade, som jag förstått det, blir ni skickade på ett larm till Skokloster någonstans i Håbo kommun. Det stämmer. Ja. Berätta vad som händer när ni kommer till platsen. Ja, när vi kommer till platsen så är det ju ganska stökigt. Det är många som vill prata med oss samtidigt. Men
Men jag vet inte vem det är som pekar ut, men de pekar att det är den här kvinnan som vi åker dit för, som hon är uppe på övervåningen i ett sovrum. Så vi går in där och där ligger Louise i sängen, nedbäddad. Och så har hon någon kvinna som sitter bredvid och pratar med henne. Så vi tar egentligen över där och försöker primecrime.se ta reda på vad det är som har hänt. Men Louise vill inte svara på våra frågor eller liknande. Hon vill bara att vi ska dra därifrån. Det är inget som har hänt. Men hon verkar väldigt upprörd. Men vi ger oss inte där, utan vi försöker fortsätta att prata med henne och se vad det är som har hänt. Men det leder inte till någon framgång. Och då börjar vi ställa lite direkta frågor utifrån det vi har hört. Att hon ska ha slagit och sparkat folk och... att någon var biten, det visste vi inte där och då, men vi hade hört att hon hade varit väldigt utåtagerande. Men hon bara stöter ifrån sig, så att vi väljer att hon är så pass berusad att hon kan inte vara där på den platsen. Så ska vi försöka lyfta ur henne ur sängen. Och därefter så fortsätter hon att inte göra någonting. Hon försöker egentligen göra passivt motstånd. Och vi får egentligen dra ner henne på golvet. Vilket känns otroligt ovärdigt. Så vi försöker fortsätta att motivera henne till att... men ställa sig upp själv och vi kan lösa det här på ett bra sätt. Men det verkar hon inte vilja göra. Så vi fortsätter att lyfta in hennes armar. Och då säger hon vänta flertalet gånger. Och vi stannar till och så hon vill säga någonting. Men hon säger bara att vi ska släppa henne. Och då förklarar vi för henne att... det här som har hänt gör att vi måste ta det härifrån och sen kan vi utreda vad det är som har hänt när du är villig att prata med oss. Men det vill hon inte, så hon fortsätter att göra passivt motstånd och vi får dra i hennes armar och fortsätta liksom försöka bära henne på något sätt. Men hon gör sig väldigt tung. Så det går inte så bra. Och till slut så börjar hon dra i sina egna armar. Så att vi ska tappa greppet om det. Och då får vi lägga på våran styrka mot henne. Och så blir det någon typ av brottningsmatch där. Och hon drar i sina armar. Samtidigt som hon flänger med benen fram och tillbaka. Och vi försöker få kontroll på henne. Till slut så hamnar hon på mage. Och då hon drar åt sig båda armarna. Så hon ligger på sina egna armar. Vi får försöka fortsätta att dra i hennes armar. För att få någon typ av kontroll. Och i och med att hon gör så mycket motstånd så ska vi försöka belägga henne med fängsel så att vi får någon typ av kontroll på henne. Kollegan får tag på en arm och verkar få upp den och handfängsla en av armarna. Och samtidigt som det här händer så vrids hon upp lite så att hon ligger på sidan av kroppen och börjar få något typ av grepp runt ena mitt ben som jag försöker ta mig ur. Hon gör något typ av något benlås, att hon låser ihop bena och kramar egentligen mitt ben med sina ben liksom. Och det försöker jag
slita mig ur och så till slut så kommer jag ur det. Och då fortsätter hon sparka för jag försöker ta kontroll om hennes ben. Och då kommer en av sparkarna, de träffar på benet då. Strax ovanför knät. Och det svider väl till, gör det. Just där och då så har man ganska mycket adrenalin på slag, så det är ingenting man märker. Men vi fortsätter att hålla på och försöka få kontroll på henne. Och till slut så får kollegan OC-spraya henne. Och den ger väldigt bra effekt. Och vi kan till slut få upp en till arm och fängsla henne. Och ungefär där och då så kommer en till patrull som kommer och hjälper till. Och vi får fortsätta hålla fast henne. Och så får vi tre poliser bära ner henne för trappan då, och ut i våran buss. Och där fortsätter hon att göra motstånd med bena och vägrar dra in bena så att när vi ska stänga igen dörren så att jag får ta i och trycka in hennes ben så att hennes klänning går sönder och det flyger paljetter ur hennes klänning överallt. Och det är egentligen det. Sen tar vi upp anmälan då. Mm, just det. Jag har egentligen bara några enstaka frågor kring det här med sparkarna. Hur skulle du beskriva sparkarna som hon gör? Hon försöker till en början så försöker hon nog bara att sparka med benen full, alltså flänga fram och tillbaka för att jag inte skulle få tag i hennes ben. Mm. Men till slut så tyckte jag att de blev mer riktade, att det blev mer än att hon sparkade med sulan och med hälen mot mig. För då blev det inte mer att sparkarna gick fram och tillbaka, utan då var det mer riktat mot min kropp då. Mm. Så det är hennes häl som träffar mitt lår då. Mm. Hur är ni positionerade i förhållande till varandra i det läget som sparkarna sker? Ja, Louise. Ja, hur är hon? Du beskrev till exempel ett läge så ligger hon på golvet och hon var i sängen. Sådär. Vart är hon då liksom? Då ligger hon på sidan och jag tror att hon vid ett tillfälle ligger lite på ryggen. Okej. Okay. Så hon har liksom kroppen, vad man säger, framsidan av kroppen, ansiktet vänd mot dig. Är det rätt uppfattat? Precis. Alltså, kollegan håller på överkroppen och jag är liksom nedanför hennes kropp. Ja, Försöker liksom, hon kan rikta sina sparkar, då kan hon rikta dem nästan rakt bakåt liksom. Bara rakt ner. Nej. Okej, står du raklång eller är du böjd över henne eller hur är du positionerad? Jag står raklång och försöker hitta något läge att ta kontroll över hennes ben. Egentligen ge mig in i hennes sparkar. Ja, okej. För att det inte ska bli något mer. Mm. Och så säger du en spark träffade ovanför knät och det sved till lite med där och då fick det inte så värst ont. Vad är anledningen till att du inte får ont? Anledningen är adrenalinpåslaget. Mm. Okay. Jag känner när adrenalinpåslaget lägger sig så blir det som att man känner att man har slagit i eller att det har blivit någon lårkaka eller vad man nu brukar kalla det. Mm. Så jag känner ju efter hela incidenten så känner jag ju i efterhand att det har hänt. Ja. De här andra sparkarna som är riktade mot dig men som inte träffar, hur många är de? Är det en eller är det flera? Jag skulle säga att det är nog ett 10-15-tal sparkar. Och
om du ska förklara hur det kommer sig att de inte träffar, vad är förklaringen då till det? Det är nog att vid några tillfällen så har jag lyckats undvika sparkarna för att hon inte ser mig, för att jag tror att kollegan ligger på henne med sin kropp vid det tillfället. Ja, okej. Okay. Och vid några tillfällen är det för att jag har jag står utanför hennes räckvidd helt enkelt. Mm, okej. Okay. Så hon kan inte träffa dig i det läget? Crimecrime.se. Nej. Nej. Men sen när du blir träffad då, är det att du liksom har kommit in i räckvidden då, eller hur kommer det sig att den träffar? Det är nog för att jag börjar liksom hitta ett läge att få kontroll på ena benet samtidigt som det andra benet fortfarande sparkar. Mm. Och styrkan i de här sparkarna, om vi säger så här, hur var styrkan i de enskilda sparkarna skulle du säga? Ja, det var hårda sparkar. Det kändes som att hon menade att sparka eller försöka hålla undan mig åtminstone. Hon ville att jag... De var hårda helt enkelt. Mm, okay. Ja, men bra så. Tack så mycket. Tack. Någon fråga från försvaret? Nej, tack. Nej. Förhöret slut. Ja, då går inspelningen och du har möjlighet att själv först berätta om du vill och kan om de här sakerna. För det första är det ju väldigt lång tid sedan och jag vill också säga att jag minns inte. Jag minns olika delar av... Jag minns inte att jag har gjort illa Fredrik eller Johanna. Jag minns att jag och Patrik var inne i något litet rum. Men jag minns bara att jag slog honom en gång. Så att, tyvärr är mina minnesluckor... Ja, jag är inte så stor hjälp där och med min berättelse så. Och jag minns att Johanna hindrar mig att gå in i huset. Så det är väldigt luddiga minnen från hela... Ja, från när jag började bete mig som en dåre. Mm. Därifrån så är minnena väldigt luddiga. Du har ju via din försvarare i varje fall erkänt att du har försökt skada Patrik. Är det någonting du kan berätta? Jag kan inte förstå varför jag vill göra det. Det enda jag kan ju bara spekulera i så här i efterhand varför jag har gjort det. Minns du ingripandet från polisen här då? Mm, jo, det gör jag. Jag minns väldigt väl hur jag låg i sängen med Hanna. Mm. Jag minns att jag blev väldigt rädd när polisen kom. Att jag har haft en händelse med poliser som var väldigt jobbig för mig för många år sedan. Så när jag såg dem så blev jag väldigt rädd. Och att ditt minne då sviker dig, så att säga, vad beror det på? Alkohol. Mm. Mm. Ska jag höra med åklagaren om det finns frågor? Ja, nej, inte så jättemycket med tanke på att hon inte minns. Men kan vi bara hoppa på det där med alkohol då? Hur mycket drack du under kvällen, så att säga? Vad drack du? Mm. Det började vid jag kommer inte ihåg, det var mitt på dagen på eftermiddagen när vi hämtade upp Patrik i bussen. Då drack vi väldigt mycket, eller jag drack väldigt mycket kava eller prosecco, något sånt, bubbel. Sen blev det öl och sen blev det några shot. Och på... Det känns som att det var mest där jag drack. Att jag byggde upp väldigt fylla där. Var det enbart alkohol eller var det någonting annat? Enbart alkohol. Enbart alkohol. Mm. Kommer du ihåg någonting av liksom att när det börjar bli för full, det här med som vi har hört då Patrik, Johanna och Fredrik berätta om, att du blir liksom
utåtagerande eller liksom otrevlig. Är det någonting du minns? Nej, jag gör inte det. Nej. Jag minns inte quizen där. Det är samma där, att jag kan bara spekulera i att jag normalt sett nykter tillstånd är en väldigt tävlingsmänniska. Så jag tänker mig att jag har säkert slagit slint där. Jag minns inte att jag går iväg. Nej. Okej, men sen så säger du, du minns inte något våld mot Fredrik eller Johanna. Men du minns någonting med Patrik. Kan du beskriva de minnesbilderna? Vad är det liksom som kommer upp? Vad är det du gör? Vart är ni? Så. Jag minns ett jättelitet rum. Ja. Och jag minns som sagt bara att jag slår honom en gång. Ja. Det är det enda jag minns. Jag minns att jag känner, men sen säger han till mig. Han säger till mig att han vill inte ha barn med mig längre. Mm. Det var det vi försökte med. Och då blev jag jätterädd, kommer jag ihåg. Och det var, jag kan tänka, spekulera där också, att det var väl säkert därför jag ville försöka reda ut det sen. Genom att bara ståka honom resten av kvällen och försöka reda ut det. För att jag blev så rädd att han inte ville det längre. Jag förstår. Ja. Nej, men i sådana fall har jag faktiskt inga fler frågor. Tack så mycket. Från försvarssidan. Ja, tack. Vi kanske ska reda ut det här lite grann. Så att det är klart. Hade det hänt något annat som hade påverkat ditt mående den här dagen eller kvällen? Ja, men absolut hade det. Egentligen kände jag väl att jag kanske inte borde åka på den här tillställningen. Jag kanske inte borde dricka alkohol. Jag var väldigt ledsen för två olika saker. Som, ja, det var jag. Absolut. Så att det, jag kan tänka mig att alkoholen slog slintare för att jag var så ledsen. Besviken på livet. Och det är ingenting du behöver gå in på närmare. Men, ja, men det fanns ju sen. Ja, det fanns andra saker. Är det någonting som har hänt förut när du har druckit alkohol? Nej. Efter? Nej. Nej. Man kan säga att det är en engångs företeelse. Jag har ju sagt att du har erkänt att du har begått brott mot Patrik. Vad är liksom anledningen till att du är av den uppfattningen? Kan du förklara det? Att jag känner? Mm. Jag minns att jag slog honom. Mm. Ja. Men inte hur. Och inte hur, att det var så mycket. Men jag minns att jag har slagit honom. Och de här andra delarna vi har hört om. Det ska vara en incident i samband eller utanför ett badrum eller en toalett. Är det någonting du kommer ihåg? Nej. Och det här som ska ha skett utanför, där du ska ha suttit i snön och sådär, är det någonting du minns? Nej, väldigt svagt. Och där kan jag också tänka mig att jag, eftersom jag var så ledsen, så tror jag att jag bara tänkte att det var spelat något för roll. Och att det var därför du satt på marken där. Jag kan tänka mig det. Jag förstår. Egentligen så har jag inga fler frågor till dig liksom i sak, utan vi kommer ta det personaliga. Är det något annat du kommer ihåg av det här som du vill berätta, som du tycker är viktigt att rätten vet? Nej. Nej. Men då stannar vi där. Tack. Så, då är det förhöret slut. Tack så mycket. Hej Anna. Hej. Jag tänkte att vi skulle börja med att prata om hur du känner de som är här i salen. Sen har vi i och sig också en person som heter Fredrik. Men vi börjar med Patrik, Johanna och Louise här. Hur känner du dem? Patrik känner jag sedan ett par, tre år tillbaka nu kanske. Vi är vänner och det var därför jag var medbjuden på hans svensexa. Ja. Johanna har jag inte träffat innan svensexan. Har träffat ett par gånger efter svensexan kanske, så att vi är bekanta skulle jag säga. Louise har jag inte träffat innan och inte heller efter svensexan. Och Fredrik, ja, men samma som Johanna. Jag har aldrig träffat innan, men träffat en, ja, på bröllopet. Ja, men inget utöver det, tror jag. Just det. Tänkte också fråga då, har du säger att ni har träffats efter den här händelsen. Har ni pratat någonting om händelsen?
Lite grann har vi ju gjort, för det var ju en knasig och obehaglig händelse, så det har vi gjort. Lite. Ja. Men inte mycket. Nej. Okay. Jag tänker då liksom, du ska självklart berätta om händelsen så som du minns det, men det är viktigt att du indikerar då vad du minns eller vad om det har påverkats dina minnesbilder på något sätt av att du har hört någonting från någon annan. Mm. Viktigt att du indikerar det bara. Absolut. Men som du nämnde då, det var en svensexa som du var på. Japp. Som du ska berätta mer om vad som hände där. Och då som jag har förstått det är ett musikquiz. Som har varit. Mm. Det är någonting du var med på. Nu måste jag tänka. Ja, det var ju något quiz. Mm. Det var det. Ja. Om du kan börja med att berätta därifrån vad du minns, vad som händer från den punkten och framåt. Som jag minns det så var ju quizet vid middagsbordet där på nedre våningen. Nu måste jag tänka, det här var ju ett tag sedan nu. Mm. Precis. Vi jobbade i lag, som jag minns det. Och jag minns det som att Louise var ganska berusad. Hon var i lag med en man som heter Johan. Och det var liksom lite kiv. Johan gick ifrån ett tag. Jag hörde inte vad det handlade om. Så. Och sen gick jag upp för att gå på toaletten. Så jag gick till övervåningen. Och när jag kommer ner från trappen så hör jag att Patrik och Louise är inne i ett rum. Ett sovrum där. Men jag passerar, går tillbaka in till matbordet och får berättat för mig då att Louise har blivit upprörd och sagt att, att alla är töntar typ eller ja, någonting åt det hållet. Och då går jag in i köket. Det här sovrummet som Patrik och Louise var i hade två dörrar. Ett ute i hallen och en ute i köket. Så jag gick in i köket. Och då hörde jag att de grälade där inne. Louise hade höjt rösten. Minns inte exakt vad hon sa. Patrik sa liksom, nej men nu får du åka hem eller gå och lägga dig. Nu räcker det liksom så. Och jag stod kvar i köket för att jag ville väl ha lite koll liksom så. Jag var ganska nykter ska jag säga också. Hade inte alls druckit mycket. Och sen hör jag hur att tumult uppstår i rummet. Och det går ju liksom på sekunder så. Men det händer någonting där inne. Patrik öppnar dörren och säger hjälp, hon slår mig typ. Eller hjälp mig. Och då går Johanna och Fredrik in i rummet. Jag går med Patrik ut på baksidan. Och där står jag med Patrik tillsammans med en tjej som heter Katarina också. Och det var säkert fler som tittade ut ibland. Patrik är jätteskärrad. Och ledsen och lite i chock. Fryser, alltså skakar, ja, jätteskärrad. Jag står där med honom ett tag och nu pratar jag bara, ni får avbryta mig. Och sen vi står där. Sen kommer Johanna runt huset och säger Louise vill prata med dig. Hon är på framsidan. Så vi tre går till framsidan och då sitter Louise i en snödriva utan skor tänkte jag på. Och vi försöker säga att nu Patrik här, du vill, vad vill du säga liksom.
Och det går inte riktigt att få något svar från Louise. Hon är ganska lite hånfull, lite sådär. Ja, ni är Patrik här. Liksom knepig, jättesvår att få kontakt med. Jag ska tänka. Hon har sin jacka på sig, tror jag. Och så ställer hon sig upp och liksom går mot Patrik. Och då kliver jag och Johanna emellan. Det händer inte så mycket. Det uppstår inte tumult där då. Men vi säger Patrik, gå in. Det är liksom ingen idé. Det här kommer inte så. Vi försöker. Vi går sakta efter, men Patrik går före. Och sen så säger vi till Louise att men du får stanna ute. Du får åka härifrån nu liksom. Det kommer en taxi till dig. Du får vänta här ute. Jag minns det som att Louise sa att hon var kissnödig. Och då tror jag att jag sa till Patrik. Patrik, gå upp och vänta på övervåningen. Louise är kissnödig eller någonting sånt. Så vi släpper in Louise i huset igen. Jag minns inte om hon gick på toaletten eller inte. Det är oväsentligt. Men sen i hallen där nere, precis innanför ytterdörren, så säger vi att nej, men nu du får gå ut. Liksom. Det här är Patriks svensexa. Han är fast på övervåningen och kan inte vara där du är. Du får du gå ut och vänta. Och det vill inte Louise. Vi säger ju att det kommer komma en taxi. Du behöver liksom åka härifrån. Då säger Louise att hon inte vill åka i taxin. Johanna erbjuder sig att åka med från den här huset ute i skogen till hela vägen till Stockholm. Det vill inte Louise. Ja, men så här, nej, men nu får du får faktiskt gå ut och vänta nu. Så. Johanna tar liksom föser lite mot dörren. Nej, men nu ska vi så. Jag står bredvid. Fredrik är också i krokarna. Och då blir Louise arg och går till liksom attack. Främst mot Johanna. Men också, hon tar tag i min krage och sliter lite. Men det var liksom ingen jättegrej. Hon tar också tag i Fredrik då, i hans skjorta. Och, ja, hon vevar loss liksom, lite så, runt omkring sig. Vi försöker få ut henne, ut ur huset. Och lyckas med det, som jag minns det. Att vi får ut henne på framsidan, på liksom förstunder. Men där, då är det liksom tumult. Det är inte en enkel fösning i ryggen, utan då är det liksom, nej men nu måste du... Och sen, jag blir ganska skärrad. Jag är inte van vid att någon går på mig, så jag går därifrån. Jag går till baksidan av huset och röker. Då ser jag genom dörrarna att Louise har kommit in i huset igen och går runt där nere. Och sen går hon upp. Och jag hör att det skriks på övervåningen. Jag är fortfarande ute då, så jag ser inte det här. Eller jag ser ingenting, men jag hör att det skriks. Och jag var fortfarande ganska skärrad liksom. Vad är det som händer? Så att jag höll mig därifrån och sen gick jag upp för att sätta i min mobil i laddaren, vet jag. Där uppe är det man kommer upp, och så var det en ganska stor hall med rum till olika sovrum och toalett och så. Så jag går in, pluggar i min telefon, och när jag kommer ut, då sitter Johanna i hallen med typ två telefoner så här, med polisen. Och då berättar hon för mig att Louise hade hotat att hoppa från balkongen och att det liksom hade uppstått tumult där inne. Och att så här, vi kan inte vänta på en taxi längre, det är inte på kartan nu, utan vi behöver hjälp. Liksom. Då var det tyst på rummet där Louise var. Jag tror att hon låg i sängen då. Jag såg inte det här. Låg i sängen och pratade med någon. Det var flera där inne, men folk gick ut från rummet, tror jag, när det hade liksom lugnat sig lite.
Jag väntar kvar i hallen där uppe. De flesta går ner. Men jag väntar kvar i hallen där uppe. Patrik är inne på något rum någonstans då. Och sen kommer polisen. Och ja, vi kan stanna där när polisen kommer och så kan vi backa bandet lite grann. Mm. Om vi går tillbaka till den här händelsen när Patrik skriker att hon slår mig, sa du. Mm. Ser du något våld? Nej. Du ser inget hända i det läget? Nej. Det var bakom stängda dörrar. Så när Patrik går ut, det är då jag möter honom. Ja. Sen undrar jag, den här, när du går med Patrik till, som jag uppfattade, framsidan på huset, eller är det rätt uppfattat? När vi pratar med Louise sen, det är framsidan av huset. Och du uppfattar att Louise var otrevlig och sa konstiga saker. Ser du någon till våld då? Nej, det kan jag inte påstå att jag gör. Hon gör liksom som en liten rusning mot, men när vi ställer oss emellan... Ja. Då stannar, eller stannar hon. Mm. Nej, det var ingen våld i den situationen, nej. Går du därifrån? Och är Louise kvar på framsidan eller lämnar ni platsen samtidigt? Nej, vi går med Louise mot huset sen. Ja, okej. När hon, och sen vill hon gå in och kissa och det. Så vi går tillsammans. Vi skickar Patrik före. Men jag och Louise och Johanna går bakom Patrik liksom en bit. Okej. Okay. In. Så att du kommer dit med Patrik. Ja. Du är där med Patrik, lämnar med Patrik. Ja, kan man säga. Mm. Ja. För då uppfattar jag som att då har inte du sett något våld. Så då vill jag bara kontrollera om det är minnet eller om det är fel att det inte hände någonting där. Men vi har då målsäganden Johanna och Patrik som har berättat då att det ska ha skett något form av våld med slag. Är det någonting, väcker det någon minnesbild när jag säger det? Som, alltså min minnesbild är att Louise gör en rusning liksom och vi kliver in. Mm. Sen, ja, vad är definitionen av våld? Var det ett försök till våld? Ja. Beskriv då hur du menar att det är ett försök till våld. Jag upplevde det som att Louise ställde sig upp, hon satt som sagt ner när vi kom. Mm. Och Patrik står med oss och sen rusar hon liksom fram. Mm. Hur nära kommer hon? Nära. Ja, okej. Okay. Nära. Är hon liksom nära framme på Patrik eller någonting emellan? Eller liksom stoppas hon en bit innan? Nej, eller? Men jag upplever att hon når fram till Patrik. Jag har ingen minnesbild av ett slag i det läget. Men ändå att hon når fram. Men att vi... jag och Johanna då lite liksom kliver in och försöker att hålla lite avstånd. Mm. Nej, jag har ingen minnesbild av att det är ett liksom slag når fram så att säga i det läget, det har jag inte. Nej. Okay. Är det något slag som träffar dig eller? Nej, jag är inte utsatt mer än att hon slet runt mig lite och ja, men det kändes som att hon ville klösa mig lite i ansiktet. Alltså, men det var inne i hallen. Det var inte vid den händelsen där ute. Det var sen när hon var inne och vi ville få henne att gå ut. När hon rusar fram då mot Patrik på framsidan, hur rör hon sin kropp då? Liksom, springer hon bara fram eller gör hon någonting med händer eller fötter? Eller? Um,
Jag minns det som att hon springer fram med händerna framför sig. Okej. Mm. Sen minns inte jag om det var liksom med knutna nävar eller om det var... Ja, det vet inte jag, men så minns jag det. Hur var du positionerad när det sker? I förhållande till dem, så att säga. Har du dem framför dig eller bakom dig på sidan? Jag har Louise framför mig. Som jag minns det så har jag Patrik på min vänstra sida. Mm. Och jag tror att Johanna stod liksom också, kanske jätte mig eller vad man ska säga, på min vänstra sida. Och Louise sitter i, ja, satt från början då, och sen kom hon upp. Mm. Okay, så ni var emellan Louise och Patrik, om jag förstår det rätt. Du får rätta om jag säger fel. Jo, det var vi, men det handlar ju om centimetrar. Liksom. Mm, okay, det var så. Och så här, vi stod inte heller helt statiskt under hela tiden som vi försökte att prata med Louise. Nej. Utan det kan mycket väl ha varit så att Patrik också var framför mig i något, liksom under det försöket att prata med henne. Mm, okay. Så det var inte så att vi ställde oss på parad och sen stod vi still så. Nej. Men när liksom själva rusningen skedde, då upplevde jag nog att vi... Då stod vi nog, jag upplevde det som att vi, eller minns det som att vi stod i en ganska tajt grupp. Mm. Men att hon liksom nådde fram, men att sen liksom vi, nej men, gick emellan. Mm, just det. Hade du uppsikt hela tiden över vad som hände mellan, ja, fram, eller vad Louise gjorde i det skedet? Ja, alltså det är klart att jag kan ha tittat bort ett ögonblick. Men jag var ju där, liksom. Mm. Men absolut, jag kan ha tittat mot huset eller... Mm. Då har jag ju blicken vänd någon annanstans. Det... Ja, jag förstår. Sen hoppar vi fram till den andra händelsen, eller vad man ska säga. När ni är inne och det sker något form av våld. Mm. Om vi börjar med, vart var ni befann er någonstans? Menar du när Louise gjorde utfall mot mig och Fredrik och... Mm. Då var vi i hallen innanför ytterdörren. Mm, okej. Okay. Och vad är det för våld som du ser då? Det är sparkar och slag och vevande, liksom. Ja. Ja. Och... Mot Johanna skulle jag säga då. Det riktar sig mot Johanna. Ja. Patrik, vart befinner han sig då? Han är inte där då. Han är typ på övervåningen då. Han är bortskickad. Hur kommer det sig att det blir våld mot Johanna i det läget? För att Johanna var den som var mest påtryckande att Louise skulle gå ut och vänta utanför huset. Ja, okej. Okay. Är det någon mer än Johanna som får motta slag och sparkar? Inte slag och sparkar, men jag minns att Louise tog tag i Fredriks skjorta också. Mm, okej. Okay. Sen om det är våld eller inte, det kan inte jag avgöra, men det vet jag. Och sen som sagt, jag hade en kappa på mig i min liksom, krage. Men jag upplever inte att jag var utsatt för våld, så att det är inte... Om vi börjar då med Johanna, du säger att hon får sparkar och slag. Hur skulle du beskriva de här slagen och sparkarna? Hur görs de, så att säga? Hur görs en spark? Jag minns det som att Louise... det här är ganska tätt... Vi står väldigt nära ytterdörren, ska jag säga, i hallen. Mm. Och liksom Johanna sa, nej men nu går vi ut, nu går vi ut och väntar. Och då, alltså det här kanske låter nedvärderande, men det är inte som när en boxare slåss, utan som när en tjej slåss. Det vevas med armarna och liksom sparkas framåt. Det är ingen sidekick eller något, utan mot Johanna. Mm. Som...
Du visade lite grann hur, med händerna här nu. Var det liksom öppen eller stängd hand? Jag minns det som stängd. Sparkarna då, var det liksom med fotsulan eller med vristen eller med tån? Med fotsulan. Liksom hela... Hela foten emot? Liksom. Ja, så minns jag det. Och det var riktat mot Johanna? Ja. Såg du vart det träffade? Om det träffade? Alltså att det träffade, jag kan liksom inte säga på centimetern vart det träffade Johanna, för det här går ju otroligt fort. Men ja, det träffade. Om vi börjar med slagen då, vart på kroppen? Överkropp. Jag har ingen minne av att det träffar liksom huvudregionen, men överkropp, liksom axlar, kanske armar, liksom. Och sparkarna då? Under knät skulle jag säga. Mm. Det var inte några höga sparkar utan... Och styrkan i de här då? Vad tyckte du i dem? Hårt. Väldigt hårt. Om du skulle ta emot de där sparkarna, hur tror du de skulle kännas då? Jag tror att det gör svinont. Det var hårt. Mm. Och Louise var otroligt stark. När vi liksom, ja men i tumultet och att försöka få ut henne. Alltså otroligt fysiskt stark. Mm. Jag tror att det gjorde skitont. Faktiskt. Ja. Det är bara en grej som jag funderar lite kring kvar. Ser du någonting mot Fredrik utöver? Du beskrev att han drog i skjortan. Nej, jag var inte med i rummet där uppe. Där det utbröt mer tumult. Där var jag inte med. Jag har ingen, kan inte vittna något om det. Då ska jag be med rättens tillstånd att läsa upp ett litet del av ditt förhör. Det är på sidan 24. Det är andra stycket på sidan 24 i slutet. Så får du säga, det är framförallt då den här biten med Fredrik som jag undrar över. Så får du säga om det väcker någon minnesbilder eller om det är så som du säger nu eller om det är så som du sagt där. Men då läser jag. Patrik gick upp på övervåningen och för att förhindra nya konfrontationer så försökte Johanna och Anna få Louise att gå ut för till taxin. Fredrik kom också för att hjälpa till. Louise blev återigen mycket utåtagerande och våldsam. Hon gav sig på såväl Fredrik som Johanna med knuffar, sparkar och slag. Anna såg att Johanna fick ta emot flera sparkar av Louise. Sparkarna träffade främst Johannas ben, tror Anna. Louise slet, klöste och drog även i Fredrik. Jag stannar där. Och då, det jag framförallt funderar på är det här med Fredrik. Jag uppfattar det som att Fredrik har fått knuffar, sparkar och slag när jag läser det där. Hur tänker du kring det som jag läser upp? Jag uppfattar det inte så ens när du läser upp det, utan jag uppfattar det som att som jag sa, tog tag i skjortan, slet och drog. Så att det står jag fast vid, att det var det. Toppen. Då har jag inga fler frågor. Tack så mycket. Jag ska höra om det är frågor från försvaret. Inga frågor, tack. Nej. Då är förhöret slut och... Tack så mycket. Hej Anton. Hej. Du ska ju höra om en händelse den 26 mars 2022. Visste du vilken händelse det gäller? Och... Ja, men det vet jag. Jag har minnen av det i alla fall. Ja, har du läst ditt PM? Det var ett tag sedan, men jo, jag har skrivit ett PM i det som jag läste igenom. Ja, jättebra. Men då tänker jag att du får berätta det du minns från den här händelsen, det här ingripandet, så fyller jag på med frågor om jag har några. Ja, men absolut. Som sagt, det var ju ett tag sedan, så det är inte så detaljerat min minnesbild, utan jag får ju utgå mycket från PM:et. Men i alla fall, jag och en kollega blev beordrade till ett skolkloster med anledning av att en kvinna som vägrade lämna någon form av fest eller liknande.
Så när vi kommer dit och så att säga så påträffar vi en kvinna då, som ska ha slagit deltagare och nu ligger i en säng helt enkelt. Vi pratar med kvinnan. Hon är ju påverkad av alkohol, det verkar ju det. Och hon vill inte lämna platsen heller. Så när vi sedan börjar försöka få bort henne från sängen och det här huset, då blir hon ju först väldigt motsträvig genom att hon inte vill resa sig upp. Hon gör sig liksom tung med kroppen och vill inte lämna den här sängen. Och sedan när vi mer eller mindre handgripligen drar upp henne ur sängen, så börjar hon göra motstånd gentemot oss. Alltså att hon försöker ta sig ur vårt grepp, vill säga. Detta gör ju att vi behöver lägga henne på marken till slut för att hon är så pass agiterad gentemot oss. Och i samma veva när det här sker så försöker hon även sparka min kollega där då. Och det minns jag faktiskt inte nu, men jag har för mig att hon träffar någon gång även. Om det är på hans ben eller underkropp eller något liknande. Och hon är så pass utåtgående med sin kropp då, att jag började till slut. Även hon började få osynlig på sin röst för att hon ska lugna sig, vilket hon gör. Och efter det, och jag har lagt henne med fängsel, så är jag fortfarande agiterad men mer medgörlig i detta. Så det är väl det stora hela vad jag kommer ihåg av den här händelsen. Mm. Hon förs sedan bort av någon patrull för till nyftring. Mm, just det. Och vi backar till det här med att ni bestämmer er för att hon ska följa med er. Och ni ska ta ur henne ur sängen. Vad är det hon gör? Eller så här, vad är det hon gör med sin kropp då? Är hon liksom bara passiv eller gör hon någonting aktivt? Hon är ju först passiv när hon ligger i sängen. Vad jag minns i alla fall. Mm. Det vill säga att hon vill inte följa med. Hon gör sig tung med kroppen så att säga. Mm. Och det är när vi börjar ta upp henne ur sängen. Det är då som hon, allt eftersom blir mer och mer utåtagerande och agiterad. Mm. Och det är ju genom att, vad jag minns i alla fall, dra åt sig armar. Försöka dra sig undan med hela kroppen. Ja, och kränga med hela kroppen helt enkelt. Mm. Att ta sig ur vår grepp. Just det. Och sen efter det så pratade du om sparkar. Hur befinner ni er när hon börjar sparka? Hur är hon positionerad? Vart är du? Vart är kollegan? Vad jag minns i alla fall. Det här är min minnesbild, det var ju ett tag sedan. Men det är att jag håller hennes vänstra arm, tror jag, och kollegan är den högra. Och sen får vi ner henne på marken och sätta på fängsel. Och det är där någonstans som jag kan komma ihåg att hon då riktar sparkar. När hon blir fri med sin underkropp och sina ben. Mm. Hur skulle du beskriva sparkarna då? Vad sparkas det emot och hur gör hon? Vad är det för kraft i det? Vad jag minns är det mer som stämplingar mot min kollega. Vad jag för mig. Sparkarna skulle väl inte jag säga är jättehårda. Jag upplever inte sparkarna som... Hon sparkar inte något skada om vad jag upplever det som, utan mer för att komma bort. Det är min tro om vad hennes anledning var till det. Ja. Okej. Okay. Och sen säger du att det kan vara så att någon spark träffade. Vad kommer du ihåg av den sparken? Jag kommer ihåg att det var någon form av spark. Slash stämpling som träffade min kollega. Mm. Vad jag
vad jag tror på, ja, hans underben någonstans. Mm. Det var jag eventuellt kan komma ihåg, men det var som sagt, det är ingenting som jag kan säga till 100%. Nej. Mm. Jag tror jag faktiskt stannar där. Tack så mycket. Primecrime.se. Nej, tack. Nej. Då är förhöret slut och vi vill alltså tacka för din medverkan.